Jag ska passa på att tacka också för den här jättefina tavlan och blommorna, och tacka speciellt för priset, för att det känns väldigt hedersvärt att få priset. Det är vi jätteglada över. Vi har med oss rapporten, jag lägger den på bordet där. Jag tror inte att det räcker till alla, men ni har ju våra namn och ni hittar oss i riksdagen, så att skicka mejl eller ring så att vi skickar rapporten till er. Och jag vill passa på att säga, jag sitter i socialutskottet och jag är rätt så bedrövad över tvånget och utökningen av regler som finns mer och mer i samhället och som kommer att tillämpas mer och mer inom vården och behandlingen också. Och när det gäller då missbrukare, det har sagts här tidigare men jag vill upprepa det, att de som är mest behövande, de får minst vård. Och det är ju helt i motsats till det som vi säger i hälso- och sjukvårdslagen. Det är ju så att människor ska få vård efter behov och det ska inte finnas några kvalifikationer eller att man ska redovisa att man har de här behoven, utan de behoven kan ju medicinskt konstateras väldigt lätt. Så att vi är ju väldigt glada över att vi i alla fall uppmärksammas att vi vill ha en annan narkotikapolitik i Sverige. Tack ska ni ha. Ja, jag får väl, Lena Olsson heter och jag, och jag får instämma i föregående talare, och jag vill göra den här frågan ganska enkel. Vi pratar många gånger och mycket i riksdagen om människors lika värde. Jag tycker att vi fyra har bevisat att vi faktiskt också tycker det och gör det. Det är jag som är Eva då och sitter i socialutskottet med Lina. Jag tänkte säga något lite kort. Det som oroar mig nu är vad några var inne på. Vad kommer att hända under den kris vi är nu med missbruksvården? Den ansvariga ministern Maria Larsson har tagit initiativ just nu till ett antal konferenser som handlar om de glömda barnen. 385 000 barn lever i familjer där det finns missbruk. Och jag var på en sån konferens i Göteborg där jag bor och den var bra. Men vad man missar, och som jag tycker är en väldigt stor miss, glömda barn och glömda föräldrar. Självklart är kanske det allra bästa stödet till de barn som lever med föräldrar med missbruk att det var en bra fungerande missbruksvård och vårdgaranti som sa förut. Annars tror jag vi kan ha många konferenser som helst om de glömda barnen om vi inte står på båda benen och satsar på både barn och vuxna. Tack! Vänsterpartiet fick den lite. Ett vänsterparti som tar utgångspunkt i den vanliga enkla människan. Lycka till med kampen både in i partiet och mot de andra. Tina.